Oscar Kvist ansluter från Brines. Vad var det som ni fastnade för med honom? Ja, men vi fastnade för att han är väldigt användbar i line både högre upp och eh, längre ner som komplementspelare till kanske eh, i en topp 6 eller en riktigt bra rollspelare lite längre ner och väldigt bra i boxplay. Eh, det är en egenskap som vi kanske saknat i några av de andra och hans storlek eh, och driv med pucken. Så eh, många saker i hans spel som vi fastnar på. Ja, för det är ju en stor rackare det här. 192 cm lång och 92 kg tung. Hur använder han kroppen? Är han snabb, tung och bufflig eller vad är det för någonting? Nej, men han äh, använder kroppen bra. Bra skridskoåkare, stark i närkamp och tar sig ur situationer med pucken. Ähm, bra på att låsa situationer i egen zon, att äh, om vi har ett långt anfall mot oss att han får stopp i spelet när han går ut och sådana saker som är skönt att kunna ha en med att inte bara förlita sig på backar, att de ska göra det. Så, och mer och mer för varje år så blir han bättre och bättre på att utnyttja sin kropp för att nå en fördel av det. Det året i allsvenskan jämfört med de två säsongerna i SHL med Brynäs så var det stora steg på ett effektivt sätt kunde utnyttja sina både många centimeter och många kilo. Ja, för han är ju ganska ung spelare också. Hur har den här utvecklingskurvan sett ut under först tre år i SHL och sen ett år i Hockeyallsvenskan? Ja, men den äh, har väl sett ut på ganska liknande roll han har haft hela tiden. Lite längre ner både i SHL och nu i allsvenska laget av Brynäs allsvenska lag var mycket av ett SHL-lag. Men äh, som sagt, han vågar ta för sig mer och mer. Äh, kom in och har lärt sig de defensiva sakerna, och gör dem riktigt bra. Hur Brynäs spelar och det passar till hur vi vill spela och hur han vågar göra mer saker med pucken för varje säsong som har gått. Och det såg vi ett stort steg till på nu när han var i allsvensk miljö med Brynäs denna säsongen. Hos oss är det kanske en lite mer framträdande roll än man hade i, år i Brynäs, så ska vi nu kunna få ut ännu mer av det. Ja, för har det skiftat mycket då? till exempel i JV med landslaget och i J20-nivå? Har han haft en annan roll där? Det är det samma på både junior och seniornivå? Ja, men om man pratar juniortiden i Brynäs, så var det ju mer åt offensivt lagda kanske. Sen i landslaget så var det ju mer att det är samma roll som man kanske haft i Brynäs i SHL. Än hade liner lite längre ner spelade enkelt, rejält, får ner pucken djupt. Men nu är det ju vad är det, tre, fyra år sedan han spelade för Brynäs juniorer. Då var det mer offensiv spelare alltså som många av dem som når en hög nivå i sin seniorkarriär har haft, även om de får en defensiva roll i sin seniorkarriär, så har alltså varit producerande offensiva spelare på juniornivå. Det var Oskar också då. Men hur vill ni använda dem här då på bästa sätt? Liksom in i värld, vad spelar han då? Powerplay, boxplay eller vad, vad gör han? Nej men i boxplay kan man garanterat spela för där är han en av ligans bättre och han har egenskaper som kan funka i powerplay om man kan sätta honom framför mål. Viktigt med spelet är att efter ett avslut få fler avslut och dem. Om man kollar puckvinster djupt ner i duell och mot motståndare så ligger han högt upp i sådana siffror i allsvenskan. Så där kan han använda sig en sån roll i powerplay i 5 mot fem kan vi sätta honom i en tredje kedja, göra den kedjan jäkligt effektiv och komplett, men även som ett komplement högre upp där egenskap, så kanske kompletterar andra spelare som vi har i lag på ett bra sätt, att han har saker som de saknar och därav får vi ut det mest av dem som ska göra poängen och vi får ut mycket av han i den rollen då. Men för att vara lite pedagogiskt då, finns det någon mer etablerad spelare som man kan jämföra honom med, som liknar honom i spelstil och så vidare, eller svårt att pinpointa det? Ja men det är väl eh, lite svårt att pinpointa det rakt av. Då får man väl gå lite till ja, NHL. Typ en Michael Bunting kan man väl ta som har varit runt lite i olika dagar. Carolina, Pittsburgh och Toronto tidigare. Eh, att du har egenskaper som kompletterar bra spelare, typ i Toronto. Spelaren med Marne och Matthews och så kan han gå ner längre ner och göra ett jäkligt gediget jobb där med att det finns egenskaper som kompletterar, som sagt, spelar hög upp i line och där tycker jag Kvist också har egenskaper som kanske saknas i spelare som ska producera så har han egenskaper som gör att de får ut ännu mer av sitt spel. Men det låter ju som att han egentligen skulle kunna hoppa in var som helst i laget beroende på vad han behöver spela. Ja, lite så. En användbar spelare som görs flexibilitet ännu mer på sidan och eh, kan mönstra det lite. Han har spelat mycket i en shutdown-lina eh, både i SHL med Brynäs och lite nu i HO där de har använt han i en defensiv roll för att stänga ner motståndarnas toppkedjor eh, för att frigöra då våra egna toppkedjor till att få spela mycket sämre spela i motstånd. Det är en sån roll som han också funkar väldigt bra. Men sju mål och totalt 14 poäng då förra säsongen, vad kan man ha för förväntningarna på honom? Man får lite mer speltid och lite större roll. Nej, men det finns eh, mer att ta av där eh, produktionsmässigt, så eh, Mer siffror både målmässigt och assistmässigt. Och då är det såklart också totalpoängmässigt eh, finns det förväntningar. Det tycker vi att vi ska kunna få ut av Oskar. Det är ju tvåårsavtal också. Hur resonerar ni där? Ja, men, eh, som vi varit inne på tidigare med spelare för att bygga en stark grupp som vi ska kunna bygga över tid. Och där passar Oskar eh, riktigt bra in. Eh, alla referenser på honom som person och han driver allting från en tidig ålder när han kom upp på Brynäs. Eh, det är egenskaper utanför isen som vi vill ha. Och sen så har han egenskaper på isen som vi varit inne på som vi gillar. Så hela den helhetsbilden gjorde att eh, två år kändes bra och att han får tryggheten i att det eh, två år efter att ha varit i Brynäs där han varit placerad i en roll att eh, komma hit, kunna arbeta över tid och hitta kanske till en ny roll som han vill ha. Från Brynäs håll pratas det om att det kan vara en, en blivande publikfavorit här. Och så, ligger det någonting i det? Jo, men det tycker jag han har en uppoffrande spelstil, han har spelstil som, man, som kanske sticker ut lite och eh, så. Eh, det kan ju bli en publikfavorit även om det inte är mega poängmässigt som det kommer bli en publikfavorit utan mer i attityd, inställning och spelstil.